Vet du vad det betyder om juryn säger att du är duktig? Duktig? Ja, men det betyder bra. Ja, flink. Det är jättebra. Flink. Så det är bra ord. Jag heter Rune, bor I Oslo och är 45 år. Men vet du vad det betyder om juryn säger att du är dålig? Dålig? Ja, det är inte bra. Det är inte bra. Jag är här idag för att jag ska gifta mig med min svenska sambo och tänkte att det var smart att ja, träffa lite fler svenskar och inte minst bli känd med svenska talang. Vad är det du ska göra? Ja, vi får se, men något magiskt skulle jag tro. Jag älskar magi. Ja, så bra. Jag älskar. Men lika mycket som Samir älskar magi så hatar Alexander Bard magi. Jag vet. Du har koll på det? Ja, det här har jag koll på. Hans ondska har spritt sig till jag vet, men, våra grannar i väst. Vi ska chockera Alexander. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, man är lite nervös. Jag vet att Alexander är lite så där I förhåll till det jag ska göra. Jag hoppar det kommer att synas det är kul. Och att det är något annat än det man kanske har sett tidigare. Hallå, hallå! Hej! Det där ser ut som norska flaggan på den där boxen. Vad kan det bero på? Är du norrman? Ja, jag är norrman, absolut. Vad heter du? Jag heter Rune och kommer från Norge. Och varför söker du till svenska talang? Ja, jag är på Sverige på sätt och vis mitt andra land. Min sambo är svensk. Vi ska gifta oss I Sverige, så ja, jag har hört massa bra om svenska talang. Men det är en liten lök på laxen. Det är inte 100% här. Alltså. Vi tränade lite svenska uttryck innan och hon har inte... Ja. Det är inga problem att vara norrman I tävlingen. Bara vi slipper trolleri, magi och sånt där skit. För det är vi jävligt trötta på. Varsågod, Rune. Scenen är din. Tack! Då ska vi se. Då kommer jag ner till dig. Tuff start, ja. Det här paketet det kommer vi tillbaka till Alexander. Okay? Men allra först, Lagaila. Okej, okay, hallå. Lagaila, har du någon form för fobi? Fobi? Ja, jag har fobi för spindlar. Spindlar. Och höjder. Orm. Okej. Okay. Ex-pojkvänner? Nej, okej. Okay. Men kan du hålla hånden så här? Mitt hand? Ja. Just det, perfekt. Kan du ta ur det som är I den här påsen? Är det spindlar där? Men hallå? Jag vet inte. Hallå, listen. Det går bra. Lagaila, kom igen nu. Kom igen nu. Försiktigt. Kom igen nu, Lagaila! Ah. Jag skojar bara, det här är ingen spindel. Det här är en helt allmänlig Rubiks kub. Oh, så, Bianca, kan du ta den här pennan och signera den? Skriv ditt namn på den vita. Låt oss ta den I mitten där. Skriv ditt namn, det börjar på B. Bara B eller? Ja, det är Bianca. Ditt namn, vet du. Ja. Jaha. Jättebra. Bianca kan stava till sitt namn. Och så kanske ett litet hjärte där under där. Perfekt. Det var snyggt. Jättebra, Bianca. Så det vi har här, det är alltså en Rubiks kub signerad av Bianca. Och ditt jobb idag, Bianca, det är bara att sörja för att den här kuben förblir I den här påsen hela tiden. Okej? Okay? Så påsatt kuben är I påsen. Och Alexander, jag har något till dig också. Alexander, jag har en kub. Och jag vill att du ska ta och blanda en kub. En kub till dig, en kub till mig. Blanda den så mycket du vill. Och det Alexander nu gör, det är att han blandar kuben och skapar sin helt egen kombination. Och det existerar 43 triljoner olika kombinationer på en kub. Och när du är färdig, när du är nöjd, Alexander, så stoppar du. Är du nöjd? Okay. Ja, jag är nöjd. Bra. Din kub, min kub. Sannolikheten för att våra kuber är helt lika, din kub är lik min kub, är 1-43 triljoner. Din kub, min kub. Kolla. En sida, helt. Oj, oj. Det bara en sida, Alexander. Två sidor. Tre sidor, helt lika. Fyra, fem, alla sex sidorna helt lika. Ge Alexander en kämpeapplåd. Mycket bra, Alexander. Men, David. Ja, jag vill också. Det här är kuben som Alexander blandade. Det enaste som återstår, det är självklart och... lösa den.
Yes! Yes! Men, Bianca, har du fortfarande kuben i posen? Ja. Har jeg rørt den? Nei. Har du rørt den? Nei. Kuben der? Ja. Ok. I denne posen fortfarande självklart kuben til Bianca. Självklart. Eller? Denne kuben har ingen signatur. Fordi denne kuben har aldri eksistert. Denne kuben kun en illusion. Fordi, Alexander, fordi i dag handler kun om en eneste ting. Paketet. Paketet från Norge. I det här paketet, kära Alexander, så kunde jag tagit med ting som deras svenskar trenger. Pengar, olja, goda skidåkare. Men det här handlar egentligen om ett stort paket till Bianca. Ett paket till Bianca, ett paket i ett paket. Och i det här paketet, Bianca, så är det ett paket till, ett guldpaket. Och i det här paketet så är det ändå en paket. Eller det är en kub i en syltburk. En kub som inte går ut och inte går in. Inte ut, inte in, inte ut, inte in. Men om jag tar av locket så går inte kuben ut och inte in. Men du signerte en kube, Bianca, med ditt namn och ett hjärta. Och Bianca, det här är din signerte kube. Bianca, det här är min present till dig. Varsågod. Tusen hjärtligt tack för mig. Ja, det här var, alltså, herregud. Nej, men alltså, jag har aldrig sett något sånt här. Alltså, och det här var ju inte bara tricket, utan det var ju, alltså, trick på trick på trick. Och så kul dialekt du har också. Tusen tack. Ja, lite svorsk, ja. Och vad ska jag säga om det här, alltså? Först är det Norge. Sen är det trolleri. Sen är det magi. Och sen är det Rubiks kub. Och det måste vara det absolut värsta nummer man kan tänka sig för Alexander Bard. Och sen är det det bästa jag någonsin har sett. Oh my God! Det är det bästa, värsta nummer jag har sett. Vilken stjärna du är, alltså. Och tack för att du tog gång till Sverige. Mina herrar och damer, Rune från Norge! Ja. Tack! Tack, ha det bra! Vi ses i finalen! Snyggt! Rune! Oh, shit! Kom, kom, kom! Jesus! Vad skönt! Oh, shit! Otroligt! Snyggt! Oh my god, grattis mannen. Ja, men det var sjukt. Det var jättebra, och av Alexander. Ja, men det händer inte, det är nog möjligt. Nej. Det du gjorde var magiskt, ja. Det andra var det är otroligt. Det var ju ingenting i det här som man har sett förut. Nej, hade, eller hade inte igen, du tryckt så hade jag tryckt. Jag satt, tänkte jag måste... Du tänkte samma sak? Ja, jag tänkte samma sak. Ja. Men bra. Ja, finalen, självklart. Välkommen till finalen. Jag ses vi igen. Bra, kom. Aj, men kram. Grattis. Riktigt stor grattis. Riktigt grym, man. Ja, det där var... Grymt. Grattis. Jag är helt chockad. Ja, jag är också helt chockad. Alltså, hur får man in en Rubiks kub? Bara få in en i en syltburk? Nej, men det går inte. Det går inte. Det går inte att få ut den. Nu kan du få in den. Det är helt omöjligt. Ja, det är sjukt. Ja, det är liksom helt galet. Ja, hörri, nu kan ni gå in på våra sociala medier och prata med Rune från Norge.